Orionpatrullen är en liten uppgiftsanpassad enhet som har till uppgift att ta sig långt bakom fiendens linje, genomföra ett inhämtningsuppdrag och sen leda in stridsflyg från flygvapnet i syfte att förstöra ett av fiendens högvärdiga mål. De är helt beroende av sig själva under hela genomförandet och måste bära med sig allt de kan behöva. En del av uppgiften är också att testa försöksutrustning som vi ännu inte vet hur den fungerar i den här miljön. Det pågående kriget i Ukraina visar tydligt att det transparenta slagfältet är mer aktuellt än någonsin och även vi på K4 behöver tänka över våra metoder, vår taktik. I det här genomförandet kommer patrullen framrycka helt obanad terräng och inte nyttja leder, vägar eller stugor. Det är en taktik att välja terrängpartier som är svåråtkomliga där fienden inte tror att vi framrycker. Så att snarare välja de jobbiga, svåra partierna, den dåliga väderleken snarare än de goda förutsättningarna. Det blir en framgång för oss. Då är vi igång med den här uppgiften där vi ska vara ute i 3 veckors tid. Tanken är att vi ska ta oss minst 30 mil men sannolikt längre. Pulkorna vi startar med då väger ju 100 kilo i kombination med den utrustning vi har på oss. Det är ungefär 40 kilo mat. Vi kommer förbränna mycket energi. Vi räknar med ungefär 6 500 till 7000 kilokalorier per dag. Kylan och den fysiska ansträngningen kommer ju sannolikt göra att vi går ner i vikt. 30-35 kilo grupputrustning, vapen, ammunition, sprängdeg, radiomateriel och sen ungefär 25 kilo personlig utrustning. Kvällens lära, lite instant noodles. Under den här marschen kommer vi stöta på väldigt många olika terrängtyper. Det är högfjällsterräng, snårig björkskog, till del öppna vattendrag som vi behöver ta oss över, isreka, där vi har med oss utrustning för att exempelvis kunna sänka och hissa pulker i väldigt branta partier och ta oss an andra typer av utmaningar i terrängen. Då vi ner igen och ändå. Så sänker vi ner din pulka sen Sven. Hur känns kroppen, Anders? Det är stelt på vissa ställen. Vi massage i bastun sen. Vinden ylar ute, det fladdrar i tältduken. Här inne tar vi hand om varandra. Sämsta man kan göra. Alltså de är så stela. Ja, värsta tiden på dagen här. Helt jävla stenhårda kängor. Omöjligt att torka. Morgon på minus 20 här. Typ stå och klacka i dem här. Ja, lite kallare dag idag. Han lyser skägget. Eller hur?
Sista krönet då. Lämnar vi fjällvärlden bakom oss. Ja, vi är nere i skogslandet. Direkt lite tyngre spårsnö. Jobbar sig fram i bräsket. Ja, här slutar det på brant. Jag har stått av skidorna. Ner för dödsbacken till Torneträsk. Dags att spränga järnväg. En av typuppgifterna som vi som jägarförband har är att förstöra för fienden viktig infrastruktur. Under en fjärrpatrull där man har begränsat med externa resurser vill vi in i det sista undvika att hamna i sammanstöt. Därför är exempelvis förstörelse av en obevakad järnvägssträcka ett väldigt bra mål som skapar stor effekt. Receptfavoriter från Orion. Riven ost. Riven ost. Man river fryst ost med tänderna. Och så stoppar man ner det i maten. Ja, det är den och så är det... Vänta, cooking show. Ja, mer. Ja, det är 7:30 hos mig här. Ja, drickbuljong i, ja, det börjar man sälta upp lite också. Åh nej. I matlagningsprogram som har preppat här. Och som har haft en klick smör och som blev sparvar. Vilken jävla festmåltid. Ja, oj, och så extra mycket. Oj. Voilà. Chicken tomato sauce with pasta alla Svenny. Hur går det, Sven? Ja. Morgonrutin nummer vadå? Sovsäcken är Lite wet. kondensblöt. Vi kör lite rutin här med försöker torka trasan när man tinar upp det, sätter sig på morgonen. Man känner det börjar vara såna här frostklumpar nu i sovsäcken här. Det är som precis på startlopp. Ska vi dokumentera Am I beautiful? fältfacet här. Lite gula blåsor. Wowie. Snyggingar. Ja, vad säger du då, Sven? Förflyttningsprov 50 kilometer eller 50 mil? Just det. Vad är det för idé vi har fått här? Om jag ändå ska skida 40, vi kommer ha tid att skida 45. Så smakar 50 bättre i munnen. Det hade varit fint. Ja, en bättre siffra. Länge. Ett, två, tre! Rekar uppe på åsen. Platsen där uppe. Går det, Hannes? Jo då, sträcker på lite här. Ska upp och Leda in JAS. leda lite in JAS och joxa med samband. Det blir kul. Det är kul om det funkar. Annars suger det. Annars suger det. Grids of target 0134 whiskey. Under det här tillfället så leder vi in flyg, en av huvuduppgifterna under Operation Orion. Vi finns på platsen för att bekräfta det högvärdiga målet så att flyget kan göra jobbet.
Everybody wants to be a ranger medic until it's time to do ranger medic stuff. Jaha, grabbar. Sista kvällen, har ni tänkt på det? Några gånger. Vad är era reflektioner? Det är bland annat att man slipper sörväs till höger om sig. Nej. Alltså Oskar Silvergran. Och så slipper man Hannes som ligger 5 centimeter från ansiktet och kurar ihop sig liksom och bara närma sig till slut ligger han med liksom i en sked så. Är det verkligen någonting negativt? Ja, nej, jag kommer nog sakna det. Ja. Ja, sista marschpasset blir typ det värsta. Bara bygger Kramsnöberg, bara klabbar på bra humör. Ja. Tänkte vi var home safe, bara 3 kilometer kvar. Det är typ det sugigaste föret. Smällde om efter lunch och blev plus. Tack för det. Målet med Operation Orion var ju att vi skulle vara ute i minst 21 dygn, då, 22 dagar som det blev. Och vi insåg på slutet när vi närmade oss den tänkta målgången då, att vi låg ganska bra till i tid. Så vi bestämde oss för att fortsätta längs finska gränsen då, tills egentligen tiden var slut. Då. 500 kilometer blev det i slutändan då, innan vi blev upplockade av övriga delar av förbandet. Då. Det var ju en otroligt härlig känsla att bara se den här målgången som man hade liksom föreställt sig då under så lång tid. Även om det också är en konstig så här, tomhetskänsla som också infinner sig. Det den här patrullen har åstadkommit under de här 3 veckorna, det är enastående och anmärkningsvärt. Det de har uthärdat och styrkan att vara en grupp. Den här teamkänslan. För det är ju det som många söker också. Det är därför många vill vara kvar i Försvarsmakten. Samarbetet inom gruppen, det är ju verkligen nyckeln till att lyckas och få vara del av den gemenskapen. Det är ju helt fantastiskt. Man kan ju se det som 3 weeks of hell. I kanske 99,9% av befolkningen hade man ju säkert sett det som en sån grej. Men jag tror att den typen av individer som vi är gör ju också att man ser någon form av tjusning i den utmaningen. Vi reflekterade under hela marschen, operationen, att hur det hade kunnat sett ut i ett verkligt scenario. En skrämmande tanke, men framförallt en stolthet i att kunna få bidra till försvaret av vårt eget land. K4 är ett av ett fåtal förband i världen som har den här unika förmågan att genomföra den här typen av operationer på Nordkalotten. Jag skulle säga att det här är ett exempel där vi ville pröva och testa vissa saker. Men framtida uppgifter skulle kunna se helt annorlunda ut.